Ja, velkommen til den velfunden, eller tjekkfunden av Landsjøkristendom. Helseverset og sykehusverset ordentlig viktig for oss som arbeider. Så vil vi gjerne ha dette tiltaket i dag. Og det er Olva som for at løye tiltaket. Og vi takker Olva og Øtlund tar en oppstedelse at jeg er kommet inn i det. Ja, så får vi det begynne. Og Olva tykker i. Ja, takk for det. Jeg heter Olva Zakariasen, og jeg har bygget med om at styre slænen i det. Og det kanskje ikke ringt i forveien av store politikere, og nå øyelige nekve politikere her, nekve i tale. Så det krever sånne kvinner at skulle gjøre det. Det som her velfunden handlar i det at vi får sette luppen av at her visjonene som vi her velhevnene hava for sjukhusverket. Vi skulle høre hva for utøyelige rævfestinger til atlaser at det gjør hvis det ble valgt. Og vi får eisne at høre hvordan det atlaser er fremtøyer trytja sjukhusverket at det kommer til starsfolk. Og vi har som sagt det her gode falskene her beint til ombå for alle flokkene, og jeg har valgt at alle skulle bare være oppe her i send, til sånn at jeg ikke landet standa i 2 timer, eller ha en annen time, men jeg råkner vi at de så røsk at jeg klarer at de eisene. Jeg får presentere det om en løte, men det er så leies at jeg får først å sette dem noen spørninger, og så får tid her i salen noen eisende møvelegger for å sette spørninger. Og eisende velkommen tid som og strømmingene og fylte vi her. Og så får jeg presentere de som i hessen her panelen og tjåken. Og fra venstre, her det Folkeflokkeren, velkommen. Og det Rosa Tiril og Johanna Andreasen. Og så det for sambandsflokken, da det Jon Lei J. Beck og Ranva Dahl Djurhus. Og for januarflokken det Bjørst Lind og Froe Reinerst Pedersen. For kjølstøyre det Sylvia Thomsen og Johan M. Stenberg. For Tjåelde det Mæren Uidelle. For Framsøkn det Beinta Løve og Annika Rå Samuelsen. Og for Myflokken det Jens Ariana. Hjertelig velkommen, alle sammen. Og jeg halder vi for å gjøre dem et klapp. Og de evnene som skulle vidtgjøres har funnet noen her, og de evner som folk i sykehusversjonen har valgt skulle være evner. Og det i første leie visjoner og rævfestinger for sykehusverket kommende velskaie. Og så det fremtøyertrykkning av arbeidsmedie og god arbeidsvirskifte og borardig menning i sykehusversjonen. Og det med annet vi stod jo i disse demografiske gongtene vi øktontale av eldre, så vi da har sånn om de sørste årene. Og jeg gjør det så leies at jeg er ferdig at jeg ser til en spørning, og jeg velger å gjøre det så leies at jeg gjør noen runder, noen omfør. At jeg så ikke firma at jeg kommer over øyne når jeg henter oppe, og til jeg ikke reagerer så øyne når på. Jeg er ferdig at røyne at gjøre tikkene møvleger så jant som gjør litt, at tåsa tikkere sak. Så jeg begynner i ørene enda noen, og ferdig så ivrig etter, og setter tikkene nærkere spørninger. Og jeg ferdig nok eisende hitje sinter og i velskreiner tjatikkene. Og da det så i kvarjen omfær så det en i kvarjen flotje som sværer. Så jeg har vi å spørre først hva det for et sjukhusverk vi skulle heve i førjen. Og her har vi til at tid hoksa fram etter, kanskje ikke etter, men tid nødvendig politikere, de fleste av det så ta hoksa man ikke alltid så rannig etter, men kanskje mer fram etter. Hvis jeg spør Folkeflokken først, jeg vet ikke hvor svære artikkelen, hva det for et sjukhusverk vi skulle heve i førjen? Jeg kan begynne med å svare, Johanna Andreasen fra Folkeflokken. Jeg helt annars at iveskriften var å gå til dette kjærke, og her vil jeg svare i edla si at Folkeflokken sier ja, vi vil brinja helseverst.
Hva for sjukhusverk vil jeg vil hava? Vi skulle ha sjukhusverk som lever opp til alt kjøa krøv, bare for vittjer og sjukarøkt. Og her kommer det automatisk inn at første feten jo tidsen til at vi et universitetssjukhus. Og her vil jeg vite arbeide for at her kan ta neste og tredje fetene for å realisere det. Og der skal det være? Det skal være kommende velskøy. Ja, hva det neste og tredje fetene? Hva det? Ja, neste og tredje fetene altså vi kommet her til at vi da finner en helsegranskere settes om. Og vi mangler sånn at få noen ting på plass. Her funnet alle just imot til hvordan skulle vi realisere til på et universitetssjukhus. Og til dømes så skulle vi ha utbygging og læring av oss som støy for å kunne realisere det. Ja, så det samfunnsfaktoren. Hva det for et sjukhusverk som vi skulle ha i ferien? Ja, hei, jeg Jonna Bæk, og jeg stiller for sambandsførst. Og vil jeg ha et sjukhusverk her. Alle føringer vil jeg trykke ta hjelp og ta vittjer som det av tørva. Og et sjukhusverk her arbeidskårene så god at startforskerne velger det til og velger å være verant. Og hvordan det at trykke det? Vi startfolk nå? Ja, men her skal vi gjøre en heldaratland for menning og utbygging av startfolkene. Her helsestartfolk vi og lukka som legger linjene for det, vi utgangsstøy i visjonene. Og så atler man eisen å gjøre en årlig skattefradrag av 25 000 for det startfolk som beinleis og røktene. En skattefradrag, ja. Det blir spennende å høre mer om. Og så det Jaunarflokkeren. Hva det for et sjukhusverk som tidsutgjør for dere? Hva det vi skulle ha? Hej, jag heter Bjørslind. Ja, jeg har alltid heter vi universitetssjukhus någon otroligt viktigt. Vi gärna flott någon halta till att heter vi serlagt någon rättligt viktigt att få till att få serlagna pullerna mer brukta. Kora mer pengar och gärna och eisen i mån till att vi har faktiskt fagbalkar som kunde få sig uppbyggningar som till dem salafröringar och sjukhusafröringar. Og hvis vi husker mer om det, så kunne det være vi til dømes hvis man en ser salafrøynker, så kan man gjøre diagnoser. Og dette kunne hjelpe litt om truste som av psykiatrien til dømes. Og så er det en bedre helter atlant til hver patient. Så at eisen er imot til et helseverk, hvis vi snakker om det, at patienten ikke bare var sleppter, men han gjør den helter atlant til hva det skal hente at han har han livet vi kör sjukhus någon som sjukhus men så hvis man förvojar i kommunen eller allmänna verket det kanske ett inte grejer samstarv här med. Ja. Och så det självstyre. Kvärt etikare visioner för ett sjukhusverk. Vad det för sjukhusverk vi skulle ha? Ja, nu har vi sjukhusverket långt just en strategi för framtiden och jag alltid att vi skulle lova sjukhusverken att köra efter strategin och det gå hon in i helt några öliga gåmal och snö för psykiatrina som rättliga glömt eller nya prioritera ankorsveckna. Vi sjukröktarföringar blir sig rätt skölökan och det ska lösning galta immun till slä och sjukon. Vi skulle vara alltså immun till universitetssjukhus. Ja, tack. Och immun till universitetssjukhus så halt jag det inte för just att vi tar Sorga sjukhus och Klaxfjord sjukhus vi in och i det så är det att vi får stäffest att vi har 8 sjukhusverk. Självt om vi har 3 hus som geografiskt imest placerade, men jag alltid att det skulle ha sin existensrätt. Och målet för framman må vara samarbete och inte kapping. Det ankorsveckna kapping i mitten sjukhusene det inte gott för brukaren. Vi må ha alltså kycklingen i mitten må inte bara vara några bokstäver som vi skriver. Det må vara några som vi lever. Så mer samstarv och mindre kapping. Ja. Och ett annat viktigt som är rättligt viktigt för oss. Vi färra manglar morgstarfolk, vi manglar långa nu starfolk. Rekrytering av starfolk och varvöjning av starfolk. Det må vara en strategi som vi lägger rättliga stora denta framöver. Jag håller inte vid här till nu väl. Ja. Och så det Tjåvalde. Kvart det som tid vilja vad det för sjukhusverk vi skulle ha? Ja, Charles vill ha ett sjukhus och hälsoverk som samstarvande och ser man knutt att i Einton bäge innan oss och alltså landen och i förra landet och eisne samstarva vi hälsoverk och sjukhus
og granskingar øker utanlanda. Her som og kunna trykke det beste vitana og vidgina. Og så vil jeg eisne hava at vidger og tjenester det her så tett vi borgaren som tilber, hvis du kunna bjøa tjenester understø, eller ute og stand i landet, så skulle vi gjøre det så stor mån som vi nu kunna. Og så vil jeg gjerne hava at borgaren i førjen føler at det her var et helseversk, sjukehusversk, her vi tar vi møtt, og her tar vi lusta, og her det få det beste vidgina som vi kunne bo. Ja, framsagt. Hva visjon har tid for sjukehusverket? To ber okon ikke hoksa snakk atretter, men må lukka tatt og i eit. Hvis de ber iver mer, men jeg tok ena rattligande torføre av kjer, og til å skrive allmänt ut. Tog at ikke flow av at det var veldig innløgt av psykiatriske deltfyr. Så jeg vil bare lukka si jeg takksom for jeg sutja sånne folk som arbeider i helseversen her i dag. Til at en av dem många og jeg ser takksom for tikkon. Og jeg har alltid ikke fantastiskt arbeid. Framsøkt, vi setter rævlig størst. Vi setter sånn ikna og halvføre. Vi kommer til at vi stekker spæringen her av sjukhusversjonen. Vi stekker spæringen av helseversjonen. Vi holder dere til karmaner. Vi holder dere til serfrøyene. Vi holder dere til tikkon. Til tid det ta benkande hjärsta her i helseversjonen. Og til noe som vi gjerne vil ha det kørende. Så onka spæringar her i sjukhusversjonen? Og onka rationaliseringar eller hva? Nei, spæringar til slutt. Ja. Karmaner halder vi dere til. Ja. Og så det myflokkeren. Ja. Hva for visjoner har vært hit at det kommer til sjukhusverket? At som ligger noen øyland her, og som må greie vi og i velskrånene, til at dere har før sjukhusverk. Det har vi ikke det. Det det første. Og det er sjukhusverk her i Ødvira, som det det. Vi gjør det oansett hvor du Det skal være OK-buss, det vil gjerne nesten nevne. Og et sjukhusverk her i starfolk trufast. Jeg har alltid hatt det vært i utskriften her, det er nok som vi kunne utjobba vi her sånn. Vi har også et sett til at sjukhusene i utgjøren til skulle gagnyttast. Det er det ikke i noen store mål i det. Men du sier først sjukhusverk. Hva mener du tar vi? Og så livet tar landslagene en bed. Og så få at den danske hoksen har hatt den bort ur sjukhusverken. Det her som vi at øyeledger det danske sjukhusverket, kontrollsystemet, til vi at øyeledger det første sjukhusverket. Særlig kjenner jeg det fra primærrøkken, men jeg vet at noen sjukhussyster og starfolk, hos vi ambulansefolk eisene, de sier at dette møende, dette her klarer ikke mer. Og jeg vil påstande, hvis man gjør det, man slipper danska kontrollsystemet, og husker om at dere har et helt annet land, en helt annen hoksenarhått, så kommer det frykjere nok folk som kunne bruke sin arbeidskraft øvelse enn det gjør det. Ja, så et mer først sjukhusverk vi ikke så nekvån kontrollen og Danska systemet ut. Danska systemet ut, ja. Jeg kunne jo huske meg og spørre til at nå blir jeg for hesten enda nå. Hva det største avbjørngene i sjukhusversen i det? Nu nevnte du det her vid det danska systemet og så, men hva sørst som tar store avbjørngene? Jeg har det til det største avbjørngene. Det nu vet jeg til det som vi nevnte i Anne, noe av det. Det til at dere utsatt for en danskere avgjørskan som forstyrrer, som har elektr. Altså jeg arbeidet som kommunlagt til Nøykjant, jeg ble landslagsbauer. Så jeg har arbeidet av og til ikke av tørre, jeg har ikke kommunlagt, men kanskje kommer alle sånne gradersfersår. Og i påstand der jeg arbeider bare sammen med Nøykjant, så bruker jeg sammen med sjuklingen, bruker jeg bare tvertringar av tog som jeg brukte ta. Jeg skal røyna hjelp av sjukkersystemet, hvis det kontrollsystemet til å utsette fyrre, og jeg skal selv reisende syrja fyrre at det trykker meg at hvis dette danske kontrollet kommer. Altså, man skiller ikke til at
bara ett så simpelt som att du förrän känner ödla. Du behöver inte skriva på nick och prick ner som är pura vanvittig. Men det inte grundarläge onkusvägna undan en ordentlig journalsystem. Nej, man får för långt. Du just ordentligt. Ja, man ska göra det ordentligt, men man får för långt. Man får för långt hvis du Hvor har du ikke skrivet til at Hassan Sjuklingeren ikke bare kører en bil til å give honom hatta mediciner? Ja, men han har ikke kørekort, og det vet jeg. Han har ikke kørekort. Ja, men du skal skrive det likevel. Så det bøyene fra det danske kontrollsystemet, og du kan være om en holds hvis du ikke gjør akkurat som de sier. Så skipene som onkusvägna er mer til at vi bygger førjen? Simpelt enn akkurat. Og så vil jeg lykke nevne etter seg at det er og må færre, jeg nevnte Jan Estim, og må færre gagnøyta til små sjukhusen opp at mer. Gagnøyta samstarve med primærsektoren og sekundærsektoren til kommunlagnar og til som arbeider sammen og til som er i sjukhusen og bruka til utgjøre sjukhusen så at det er en fong. Ja, nu snart det hinner jo trippa, så nu får jeg gjøre. Framsagt, hva halda tid er det her største avbjørningene i helseversjonen, i sjukhusversjonen i det? Startsvalgen er inne i alltid i helseversjonen, og tog er til at primære oppgaven til åkken at trykja at startsvalgene trivast, at de mennast, og at de får gå lønn. Det er det som er alltid øyelig område, og så sier folk, ja, men lønn honker ikke sammen vi om folk vil være i større. Jo, men jeg tror at nu sier det bare som det er negativt kunne arbeide i tog som vi kunne kalla kvinnefag, og ta sier man at lønn ikke er tøytning, men da man sier mannfagfag, så er det lønn som er tøytning. Jeg kan nevne et døme, nå er det en flokker som kom vi at man skal være en fratrott til tikkene røktarsdagsfolk. Jeg kom vi tog oppskolen i 2021, og ta så et sambandsflokkeren, midflokkeren og folkeflokkeren nøy, til han fratrotten. Nu kommer man ner 25.000 samtidig som tid som arbeider her skulle ha 25.000 fratrotter om året, så får lærninger holdt 30.000. Så jeg halte at det snur seg om at det var viring og stola startsfolk noen som arbeider her, at han har två av det øyne rekruttering. Men du hadde det godt hosgått som sambandsflokkeren kommer vi, men som du sier, du kom opprunnelig av vittu, eller hva Jeg kom opprunnelig av vittu, jeg var ikke veldig god sted at jeg snikket det sammen, men jeg halte kanskje ikke akkurat at 25.000 er så øyne når jeg tja omkring folk som arbeider under hver jul, under hver påkjør, under hver vikskifte, nottervakt, kvøllvakt og dagvakt og alt, så det halte jeg ikke. Så kanskje en samgång mulig her, ja, vi tar byrja snikka samgångene sammen. Kvært sier tjohelde, og hva heldet du, altså kvært sars du som tar største avbjørningene som sjukhusverket stender vi i det? Ja, jeg heldte at helseverket og sjukhuset har til gevaldig stor avbjørning at åker mangla laknar og mangla startsfolk. Og det vil være en av de høyeste prioriteringene og skulle rævfesting någon och skulle göra under nästa välskain och det skulle ha flere serlaknar och skulle eisne ha alltså ta oss i be om kommunlaknar men eisne om som serlaknar i annan medicin och serlaknar och alla landsjukhus någon och så skulle tjicka att hesa serlaknar som komma skulle ha gåar sömtor man kan till dömas huxa sig att man kunde just imskar skipaner här och man varvade såna kompetenser via man gör dem lov till affära nygör arbeta till dömosa alltså så går sömtor för till läkare som kommer men inte minst eisne sjukröktarfröingar och hälsoboskar som kräver till arbetsomståndar som okra stora avbjörning nämligen som eisne har sagt här att och här det möjliga men också eisne göra sig så att du kan bli vi att varvade dig och i hälsoversionen och jag hade eisne ett avbjörning att det är en brötter mentaliteter mot till vad du brukar hälsoverset till, vad du brukar den lakna till och en avbjörning vi att vara belastade och bruka okra resurser och på kanske imis som man kunde lofta ärastande. Alltså folk renner att lakna för gott år, är det du säger? Och det var nog dömer om här och det kunde vara tidigt Anton i hemmen någon eller stående någon och bostad någon. Ja, det vill säga att som helt jag syns inte mer krävande borgare som gärna vilja släppa fram att jag hade att kan erbjuda vi att det tar och tog och tar och resurser som man kunde bruka till det rätta kycklingarna ja. Ja. Kvärt säger Kjosture, kvärt är det för stora avbjörningar som är i sjukhusversionen? Ja. Jag Tack för det. Ja, det är i förrjön, alltså ett London runt om åkon, det är den avbjörningen att det är blivande äldre.
och att vi kommer att mangla starfolk och det är viktigt att vi gör rättliga näck vi att rekrytera. Och det är inte bara rekrytering men det är fasthållda folk så att det är verande i starv. Och så är det vi hos lunch vi kunde starvast och man ska hålla och helst arbetsmarknaden långst. Men det kräver resten att tandrökten som är starvfolksen är så god som är görlig så det haltar till att vara som starven alla tiden. Så den stora avbjörningen det rekrytering av starvsfolk? Ja, det vill det vara, ja. Ja. Heldur du att det är troplare att rekrytera starvsfolk av en sjukhus i Färjön än ärastan i Grannalanden till dømes? Nej, det är inte. Det är lika stor kapping om folkene. Och tog mot ästen göra så att det är atlet att komma hem till Färjön och vara verande här. Så man ska ha goda karmar för att kunna uppbygga sig vidare och att lönen ästen är god. Annars blir det trobult att få ett lavere, ja. Ja, skal hon kanskje komma att snacka om sätten men vill du lufta tanken skal hon vara bättre än ärastan för att göra det mer lockande? Ett omstående är bättre. Ja. Janne Flokkren, kvært den største avbjørningen i helseversjonen og i sykehusversjonen for jo? Ja, så nu kommer du in av rekrytering och starfolk. Jag har alltid ägst vill göra åkare för jag håller på gott starfolk som vi långt i hava. Och det här kontinuerar vi att finna till dömes vippböter för det här utbyggningarna som vi hava. Vi vet att vi har 28 som hava iver utbyggningar som inte får ta rätt vippböterna för det. Det kunde vara en mat att fastställa folk här. Annars är det ägstne att det är också vi att det är ofta så samtycker en politisk skipan en är god atlan. Jag kan bara nämna något som är själv arbetsvis med krabbamens atlan och nejtyck till byggvinchen. Men som atlanen vill samtyckt, men pengar fyllt inte vi. Så vi standa och är det folk som gärna vill arbeta vid ner, men vi har inte möjlighet att blåa klokar på att vi gör det. Vi har inte tog, det har inte pengar och tog till att samskipa detta öka. Så vi lägger som sitter och finner sig på själva. Så tar man samtidigt en så flotta atlan som krabbamens atlanen som har pengar för vi. Det en sån generell trobladje för sjukhusverket och hälsoverket till att man atlar sig att måla men det fyller inte vi? Ja, det är helt säkert en trobladje vi sitter här ofta och i nekvån atlan som är gjort där. Visioner är stora och tanken är goda men pengarna fyller inte vi. Så det är alltid en rättlig stor avgörelse. Ja. Og sambandslokkeren, hva lukka som tar største avbjørningene i sykehusversjonen i det? Lukan vi med skänkt bänt löve och hade skatta för att vi senaste välskreisen senaste lyckningsväl så det är inte något nytt jag. Det var 22 mot var i 21. Ja, men jag ska säga gott huskott du finns här så bänta. Ja, nej, nu ja, det syns som jag inte det som hinner säga men det är vi rekrytering och fasthållande starfolk som är en stor avbjörning. Det har då grejsne. Och här man inne att göra något ting för det att fasthålla folk och gröna några av dem nära och generellt tryckläge och trivna var i starven någon. Och sörja för att det inte är ju ordna. Så det är den största avbjörningen det vi startfolk. Det är i alla fall en jättestor avbjörning. Ja. Det man hör ju eisini är avbjörningar det vi att hela vaveren blöver dyrare alltså ja, men utan startfolk så hör de sjuksverk. Ja, så det är fokus nummer 1. Ja, det har alltid. Ja. Nu lägger där ord i munnen kanske. Folkeflokkeren, hva den største avbjørningen i sykehusversjonen i det? Ja, jag också det mest upplagda hvis vi tog sig fram efter det ganska de demografiska brötningarna som omkring in ja. Och här halt jag att ja det värsta nämna alltså halvförre och alltså samfland som hållt där så fortsätter och Anna där må vi faktiskt få på plats för att sjukhusverket i hela framtid. Och så också just starfolk trott och starfolk trivnaver. Där så vi skulle bäge ha fler folk in men vi måste sörja för att det som är trivast vi har en ekvdonali och visionär starfolk här. Och här är ett störst komponent lön. Vi minnas kanske öll sträckna till sjukhusverket här där var logenar åter arbetes. Och här var sjukhusverket faktiskt undantecknar som där einaste annars fingo alla hinner bolkan ner omsorgen rösten och lönar hatching. Så lön till sjukhusverket är absolut något man borde hugga efter. Annars också man går ju också möjligheter.
Och ta kommer vi för att ta som hur vi bäst utnyttja det tror sjukhusene som vi har. Det är viktigt att vi optimera och dubbelfunktioner kurva och så. Och så är det vi universitetssjukhuset. Att vi får möjlighet att utbygga lacknar för jon och vi framvis ha en ekva granskning. Men här var vi ett gott sjukhus värskud, ja? Som hållt, ja, absolut. Men här är också rum för avböten, alltså. Och jag har alltid att vi tar en ekva folk som kunde vara vid till att flytta sjukhusverket framåt. Ja. Hvis tid så skulle lyckas som sätta år och näkrar rävfästingar som tid helt sikkert atletikon utgångt vi till nästa 4 år i nästa välskaje. Kvärt vera så hvis de kunne nevna en tvär trutjar att jag man bokstekt det här va. Ja. Det delar i middeldekon kvart du vill säga men kvärt för tvär till trutjar och tortilja rävfästingar vill jag till främja nästa välskaje. Ja, rävfästingar till nästa välskaje första rävfästing kompetenselön till startfolk. Det betyder att göra kompetenselön på olika måter. Vad är kompetenselön till startfolk? Kompetenselön till startfolk ett utskøyte till hvis du just ikke oppgaver til dømes. Og i akkurat før så mangler vi særlakter, og det viser seg så at vi var nødt til å bruke sjukkerhetsforføringer og bruke ferien sjukkerhetsforføringer til å gjøre oppgavene. Det her er jo velkvalifiserer innenfor særrøyde. Og det som man kan gjøre til at du lønner døymon fire til. Og kompetanseløn blir ofte bort opp i 3 øker. Du kan lønne for oppbygging og forlager, og det gjør jo østene at folk trimmer seg til at det er noe meningsfullt å gjøre at noe oppbygginger. Du kan gjøre det for å avtake der skjerlige oppgaver, og du kan enda østene kåre kompetanseløn på sosial profil. Hvordan bidrar du til sosial kapital enn arbeidsplasser? Dette gjør at Lorslenar hava ett helt annat anpå arbeid vi. Det viser også at dikten av tøyrøkt og vittjer som vi gjør være hakre, og det være bedre trivna av tøy her akkurat motiverende arbeid vi. Og så at det for å løse akkurat her vi at vi mangler startsfolk, så først til når jeg utdelegerer oppgaver kortere ut til dømes til kompetente sjukkerhetsforføringer, særlig sjukkerhetsforføringene, som saktans kunne dekke nekve av tøy som boilistene er jo på. Så det skal dekke gjøres av sjukkerhetsforføringer og økene? Ja. Ja, til det bor sjukkerhetsforføringer? Ja, ja. Kompetanselønn kan også bli at undersøk. Hva finner de pengene? Pengarna, alltså nu prövar vi läsliga rockna på akkurat här vi kompetenslön och så det till nek modeller för det, men hvis man prövar hitcha så ligger kanske jalt i mitten 20,000 30,000 år. Hvis du så rocknat här upp på öll får kompetenslön sen, du ska inte ha något också avvist för att ha kompetenslön. Hvis du så rocknat här ut så ligger det kanske om en 20 miljoner om året i kompetenslön. Och här vill det mycket på vara att sjönde sjukfrånvaro och ett mån hjärtamalen. Först du bara in och minka vi en dag i sjukfrånvarorna så har du långt ett tvåsiffrigt tal miljoner på vad du spärrar, men du kan ösna färra och spärra i sektorn eller inte innanför hälsoverk och få pengar. Ja, men det vill säga att det är hur folk är så ofta sjuk och få att de sänder mer till arbets och så finner man pengarna till kompetensen. Inte ändligen att finna det hur folk är sjuk, det vill säga att mer än 30% av alla sjukfrånvaror skiltas det som ösna kommer att väl fram här i panelen salariga arbetsomkvar. Det vill säga att vi tar för krävande kår och vi släpper utveckla konflikter. Vi skulle bara avveckla eller lösa sköldaruppgifter. Ja. Så visste du gör en insats på att först till döms kompetenslön, hacka trunägen, sjukfrånvaron borde minka. Ja. Parallellt. Det är så början till Folkeflosjen och sambandsflokkeren. Kvart det för utøyelige rævfestingar som tid atle att göra kommande välskaj? Ja, förutom det som jag har nämnt av startfolk öknon, så hugger jag eisne att stötta bojutøyner, särskilt i barn- och ungdomspsykiatrin i eisne, och att upprafesta upplysning och vittjer av kvinnesjuken. Till det som de som jag nu skulle välja 2 eller 3, det är det som är bra. Men hur skulle de stötta bojutøyner? Det vi att sätta mer in, simpelthen. Sätta mer folk av? Ja, och till de som barn- och ungdomspsykiatrin jag får mer särlaknar in och liknande. Vad kommer det här att kosta? Det kommer säkert att kosta sin tur, men några alla fortsätter vi att förskilla boskapen för överskott och förlåna och effektivisera och
i allmänna gärden Hacka pensionsalderen eller Nej, och grått inte hacka pensionsålder. Nej, kvar skulle så intökna komma fram? Ja, och grått till dem så ett uppskott om att männa en vinner förra vinner. Jag får något på det och så kan man nästan inte bruka till tillfällen som gräver runt om omgång och stol och punter att vinnerlöv för att pröva ut innan lägga bort ur tog och få inte gräva resten. Ja. Och så det och gärna flashen. Kvärt det för räfestingar som tid satsar på till kommande åren? Malga vi mest att det ta köra pengar och ena bojetoi det har man just rättligen ikväll. Och det hjälper inte till att här är folk. Här manglar lacknar, här manglar salafrängar. Så det tog jag pengarna kanske helst skulle färre till ament serlackna uppbyggningarna. Ser salafrängar uppbyggningar som så kan ge en salafräng till dömes rätt eller godkännas till att ge diagnoser. Att bli via köra pengar och ena bojetoi och röjna eller spela till att vi uppfinna mer salafrängar och lacknar bara innanför 2 år det bästa till. Kvar för att titta göra? Ja. Och här också jag hoppas att universitetssjukhus i Eisen så glansbildat som man bara det har en flotta plan om en onka pengar kör ut det här skulle pengar ut ta må att det var rättfästast. Och men något som kan hända nog så kött till att sätta en samskipare till dömes att det vi utbyggningar stövnon. Så nu så gänga lacknarna själver och lucka som finner det av och arrangera kvar och kvärt och kusse muntläsa uppbyggningarna och kvar så kan komma in och täcka uppbyggningar om det överhuvud är möjligt. Alltså lacknarna som är förvägen till dömes av familjedeplon. Här sitter trutjelacknar och här skulle eisen täcka sig av den här. Så det kusse är nog så billig lossen att sätta en sån samskipare. Men jag också eisne alltså ja, jag nämnt serlackna skiparna flyfer. Men alltså vi inte över in en men det är en Seinfeld depel. Det är något som fyller nog snäckar som vitt som är arbete och det kunde jag svär något som man brukade som årska. Vad är en Seinfeld depel? En Seinfeld depel är ett ställe här som hvis vi nämner en sjuka som krabbamein. Här vi vet att det är flera hundra folk i krabbamein om året som lojar av Seinfeldjon och det kan vara möje, kognitiv trobeleikar, nervapøyna och allt möjligt. De är inte släppt på fjall. De får till på ångstane, och ångstane får det inte. Och så är det också i aldersgränsen, och så är det också för slä. Och här det är flera som snackar om att utnyttja sjukhusen som vi har. Det kunde vara möjligt att utnyttja också sjukhusen till att just en serfröja, alltså just en serfröja, just en Seinfeld en depp. Men kvar finner tid så tar pengarna? Ja, till så det. Men till dömes så Janna Flocken snackar om att vi har bröta pasta fellagsskatten som är rejält lavare förrjun. Men bara till företag som tjänar mer än 4 miljoner kunde man hacka till räntorna. Så det kunde vara en möjlighet att få pengar här. Hacka pensionsalderen eller vad så? Nej. Inte bara nu. Ja, och tid i kjøster nå, kvært alla titta fremja helt uttøytseliga til kommande 4 årene? För några år sedan så tecknade jag en karikaturteckning som är kort ut i Milaner och det var i samband med samlingar med en fälla för sjukrökterföreningar och fortsammalareie. Och det var Steinar Erikstoff som slapp att stanna i minnet och han var i mynden av sjukhusversionen ta välvidande om att det är inte han som står i fortsammalapolitiken men jag tecknade i han och en danska sjukhussyster som är vikar är Line och en förska sjukhussyster hinner Line. Förska sjukhussyster fick ett heraklapp och den danska fick en pengapåse vid dollar nu. Og hatta ett av tog som vi mor rävfästas. Tog ett skick för jag kan ta sig för atlan fagbölken som teler 1300-1500 starsfolk. Att man följer sig rättliga nio Jordan. Tar det ska komma en dansk vikar ur Danmark innan doltna kommer. Och inte dåra arbeta så väl som är. Men för dop snäcka lön. Och nu spurte det hur du skulle fortsätta det. Ja, vi tar emot pengarna som de betalar för danska vikarer. Kvar vi har lovat att kom först sjukvårdsföreningen fram till dessa vakterna att täcka där dåre vakter. I Danmark kallar man oss för fea-vakter, ständigt för frivilligt extra arbete. Det kan omsättas beinlöst till frivilligt ega arbete av förskolan. Och hon var inne i kompetenstilläggen. Ta började som sjukvårdssyster i Danmark, da fick ett kompetenstillägg att när jag var sjukvårdssyster och en dolt att han har hållt år. Det var för att behalda mig här.
Hej vi långt så jag finns ett uppåt hackre kompetenstillägg och uppåt alltså det var hvis vi kunde vara lika som tans vi högsta Det är minne pengar till utländska vikarer. Minne pengar ut av landet Men är det inte trubbigt att få fäter ut av starsfolk och i förrjun? Är det stumma för utomlands efterfallet? Tar vi ta mätta törven av sommarvakten vid förskon som vill ta sig dörrvaktare så skulle danskar vara välkomna. Halt det. Så men det ser du så till att man fer efter danskaron skalt om man hever nok av förrgång att ta av. Man noktar förskon 20 rektar förrgång att ta sig vaknar. Vi släpper inte. Okej. Så det ska brötas. Självant. Ja. Och så är det tjålde. Kvärt för att tid helt uttryckliga att rafesta till nästa 4 år. Ja, jag hade att en stor erbjudning som ligger för framman till det och då som vi tog skriva allt skjut någon och tog nöja stora rafesta fyrbridging och ta mig nya fyrbridging av sjuka. Alustur sjukan och må simpelthen och vita att få en stor växter av äldre folkon och skulle gärna ha det så frisk slunch som tillber. Fyrbridging ta det en lågt hangande frukt kunde nämligen vara röjning och vita att röjning ökar vantan för nok från sjukon, nok från lustersjukon som en bira för samfället till för sjukosväsket till att ta också bruka pengarna på att vitchera avlängarna av röjning. Och varför det gör röjning? Ja, jag också att det är upplagt att man har långt varit igång dröjner att få röjtjeförbund runt omkring och i muskon ökjon, skolan och allmänna arbetsplatser. Men också öka om prisen till dömos till något som man har varit på tal. Hur kunde någon inte ta strika burner eller totlon av röjtjeng, cigaretterna. Och jag hade också sett någon som mål att inte ung skulle börja röjtja till kommande 4 år eller om 4 år kunde man sagt det. Ordentligt sätta in här vid fyrbridging. Samtidigt är det eisne mot kost. Lät och jag vet man nu just det billigare vid att köpa frukt och grönt men lät och eisne sätta in till dem så av skolan lät de få gå vänner in till bötterna och ha en stor avbjörn vid iverväkt. Och att bötten och ung inte är vision manglande motion och må huxa långt fram en point nu och må fyrbridga lustersjukdom. Men det här vi att man ska hacka priserna till dömes och tobak till dömes eller du ska få så fast ni håller på att röja. Det kostar vad sagt hans landskassan nästan alltså. Ja, men det nämligen heter vi att få folk att hålla på att vet man är och skjulig ringt. Och då skulle jag sätta in vid fyrbridging så att det unga inte börjar att röja. Så är en otrolig hörafästing är eisen att du slår kommunlakna till öll. Och när som är gott sjukhusverk men vi ska mangla nokvar kommunlaknar, fasta kommunlaknar, kommunvittalen runt omkring så har jag inte hessa filtreringsna och vitcherna och kunna sätta vi fyr. Så och nöjast att få att här som nu är uppbyggt flera kommunlaknar som så inte färra och starv och det är nog för årsöker till det. Ta nöjest att ta upp hur är det att det inte färra starv, vad är det som gör att en ny uppbyggt förskrivet kommunlaknar inte sätter sig i ett läst kommunlaknar starv. Tog jag tar erier och som nu är för att ha där inte arbetsomståndar till att arbeta. Så tycker jag att rättfästingar lite omkursväckna jag synder en sjukhusverkstad att det skulle föra fyra att folk blev så mycket sjuk att det skulle fyrbryta och så skulle det upprättfästa kommunlagna skibanna. Ja. Alltså primära sektorn här. Ja. Framsak. Kvärt för uttryckliga rättfästingar atlatit att främja? Ja, nu får jag vända att till innehåll i hälsovården som är startfolk och öljan och skjut är folk att ta sig om att alla ska snikas och lacknar och i såna löt jag tittar sin dona lite inte här. Men en lackning ger inte ensamma han har också hinner startfolk sina rätt så här. Och så säger jag nu vet jag inte lacknar är i hälsovården men är det att det kanske är en 1000 andra startfolk som höra till är fackfolkar. Vi må också få te vi. Och det är ort som är för räfesta. Och det är faktiskt också en orsak till att det väljas till uppfattar till att nu har jag fyllt vi samflagsfriskiften och politik och i 25-30 år. Jag tog mig att blåa vi att såcha att kvinnofacken alla tojna vara helt nere
medan så kallar manfolkafagen i alla dina vara lite upp. Nu det stunden kommer till att ösna konfolkafagen så kallar vara lite upp. Men hur så färdigt och touchliga? Hur så färdigt till framsökt och touchliga göra det? Ja. Första boje, det att jag kan inte lova att det kun 100 000 kronor lönnarting så jag tror inte jag lumpa det kun, men det som halde första fyrirtreten, det att politiska skipanen visar tikkum och i så kallade konfolkafagen som viringarna som där gör vi manfolkafagen. Jag kan ta ett döme i veckan vi skulle inte förättra men nu färger höstot. 2011 tar ju nästa skulle ha flatskatt. Så blev pensionen till sjukraktarfröjningen, hon blev lovgiven hem ur varda PKA eller vad det är, hem till Färja. Och vet att det kvar? Hon skulle brukas till att få en flaska till folk som kände för 500 000. Men vet att det kvar? Tickare bösker blev lovgiven hem. Men det var utecyklare som fick undantag. Kvar kunde tid inte ta. Och i det gränjer folk om vi får inte någon i pension, tog att det gör inte någon vi inskottet, men det är sånn det är hälften av pensionen blir forskattet. Så det i utføren en øljende avgjørende rævfesting, og så kan jeg nevne et døme, jeg tror. Men har du så säga att vi skulle få lov till att ha pensioner i utländskon pensionskassan åter, alltså statsfolk hälsoversen? Det har de ikke, det skilt for det, men det som du har med sier at for at arbeide for at konefolk ikke får samme tikk og viring og politiske skibene som mannfolkafagene. Så jeg kan løs nevne et døme jeg tror at nå har vi den håbygning også her, han koster, jeg vet ikke, 1 milliard eller i Rokkjønaga Void. Og så var det onker budskaper fra en grønlig ferien om at nå var håbygning i livet, og nå kan man spære. Og spæringen var en nattavakt i håbygningen. Altså, jeg vet ikke hva det nattavakt i håbygningen koster. 500-600 000 om året. Fortjallån førjen er 8 milliarder. Altså, så jeg vet ikke om det gjør så øye større mån. Så jeg er ferdig å rævfeste at kvinner i fagene skulle ha lukket større viring og tikkene i politiske skibene som mannfolkafagene til så kommer hit at rett. Og annars hvis det må ut høyslet, jeg vet ikke om vi skal spørre og svære til 17 et eller annet. Ja, det skal gå så over øye stort. Ja? Jeg kommer hjertet med det. Yes. Jennes, kvært først du at rævfeste to og to flokker helt ut høyslet at han nesten velskaje? Jeg får nevne 2 øker som man nok kallar for lågthangande frukter, men det så ikke tyknar eller plukkar nu er det senast i årene kjolten det ble lovet at man skulle gjøre det, og det ene til at nysette arbeidsvikene til 20 timmar og lønn under utbygging. Det 2 ting som absolutt vil det bøtt øyla nok om tronaien og i helsøsjen. Og det har vi og gravelskra og for å ta det opp til å komme til samgång og samregninger. Det blir ikke til at det ikke kan ordnes. Altså, det vi lønn under utbygging til blir et land som med fagfelle og kommunefelle og her balanser som ikke altså kommer til å si nå skal det løses. Så det er det røyne. Og kjøyder til arbeidsviken til at Hvor er det så viktig? Det så omedelig viktig. Så du hikker etter støvn i samfunnet, hvordan sperter til unge familier ja. Hvordan ringt du bøttene i hava det? Altså, det vi saler inn troblagen til bøttene, så det vekser bare, og takk noen som kommer til dere. Hun må forsøke å gjøre til at dere kunne arbeide sin domin. Ja, det er som vi kunne også komme inn ut i neste runden, nemlig at det er her vi at hvis vi har 23 timmar arbeidsvike, merker det så til at vi skulle ha flere utlendinger inn at arbeide her, eller skal alt ordnes vi vidløyde og rasjonaliseringen? Altså, vidløyde og rasjonaliseringen er finne sorten, men la meg lukke nevne 2 ting som også for å arbeide for det, og til at færre syklinger skulle sendes av landet til å si at takknemlig skulle gå litt oppe i førjen,
Och teater i och för sig löd ju i att Kvar till dömes, kvar kunde gott, kvar var onnej och i det han sänder land nu. Jag vet inte, det var nog sända land och jag hade inte att det har nytt så och ett minster samfälla hur är utbyggningar nog var pengar att rycka sig samfälla i hemmen det blir till att exportera alltså något som gör så fler vidger i förjon. Själva det ja. Ja, jag kunde också mer lucka att finna en helt skjorta runt det. Det här vi nu hever en nevnt vi ute vid rational alltså nevnten cha Ben hur vi ute vid rationalisering och allt ska spärra och så vidare. Och nu kunde tid komma vi också dömen om alltså kvar skjuta tid för dykon rationaliseringarna effektiviseringarna och i hälsoversionen. Vi spyr till Luka först Jens kvar skars du för där kvar kan man effektivisera och i hälsoversionen. Vi nämnde ju att man gagnyter sjukhusen bättre till små sjukhus. Stäm för att göra dubbla funktioner, ha dubbla funktioner så är inte just att här kan man vinna nog. Men annars alltså men det man snackar om reella lunch, hur spelar det till att blir vi över en trubbelage? Kan du inte säga till men jag vill bara säga att det är rationalisering och sammanläggning så är för att spara pengar till man brukar för pengar. Här må jag släppa säga ett som en vägläggare som är förrän där och det är att man har nog av pengar till att det kommer till att skärja blocken. Blocken är skärter vid 280 miljoner till sista 3 åren och det var 2 år och elreisene som kostar 300 miljoner. Och så allt det här att byggningar knappligen lekor lockshort har spilt några byggningar och ska renoveras. Tar man alltid pengar. Ja. Han skulle hacka blocken efter. Han ska kurser inte minkas. Och för mina skulle gärna hackas efter. Tror jag att jag passar att hvis man teker og kannar vidskiften mellom Danmark og Førjar, fortsatt vidskiften, så skilte og ikke døden av noe som helst. Og dette var noe man kravte i år 2000 ta i Kjølstors samgånga være, fullvel samgånga være. Og ta i krev å komme på det, ta så den nei. Ta vil ikke snakke om det. Ta vil ikke, hvor vil dere snakke om det? Her er noen penger, og behøves for å lette seg etter sjukehusversjonen for å rationalisere mer enn godt og skulle færre her pengene og jeg vil si blokkron nummer 1. Ja, framsøkn, altså hver få tid eier, og han er jævlig ferdig å snakke om rationaliseringer igjen og velstrøye, vi fotlar i høll, men noe som tid i framsøkn kunne få eier, som her som man kanskje kan få mer på sjur? Ja, og det er ikke bare kanskje. Vi tar eia av nekvåntinkon. Jeg kan forstå seg personligene, så for at Luka sier til Jens og sier nei til hvitløyke inn i helseversjonen, til at jeg halte til ferdig innskriv i ta menneskeslige som skal være til her i helseversjonen. Och så vill jag lucka se att och det är en konkret effektivisering och jag må lucka vända en mot Björslind. Du har vet nog lucka som är om ett här. Men om jag ska till orsaka att det är så öppen men om jag ska till gynekolog så må jag ner till gynekolog. Och det kostar nekve pengar för att förska hälsovård. Och det är inte vi hälsovård att det är några vi mannagångter innanför allmänna fyrsidning. Och här är flera sådana dömer om att samskipan av vittjer tar man ska ner så är ett eller annat som gånger gale. Och så väntar vi åter till blockstolen. Jag har alltid simpelt till att Rutschugruset och du knutcha sig händerna. Ta vi skulle till att köpa vittjer blockar. Ta vi kunde ta vittjer hem så tar han hem. Hon ska ta sig och det är spärt ja. Tog att han vittjer som är har vi jökna nere i sjukhusen. Det är 20 minuter kvar jag för jag ska bruka av sjukhusen. Jag vill känt ner vid flåfärre uppvarsta av patienthotellen och i 2 dagar. Så vittjer utomlands kan man absolut tycka efter tunneln. Ja, men det släcker ner här så räddning ting som kom fram. Mot jag som all det är nämligen att det är salarlig hälsa. Hon må jag anmätas vi
kroppsliga hälsa i eisene. Og det er ikke bare til at nu skulle vi bygge en nødjan bygning her på vi skulle ha en som eiter de 5 tekene inn i skolestående. Bøttene i førjen må tåre å spørre nå hvordan ganger er alt ok. Strongt skal alle på seg fra til vinkelen. Ja, takk for det. Hvis vi tar så om effektiviseringer, hva kan du få eie av i sykehusversjonen og i helseversjonen som kan gjøres kjøttere, billigere, bedre, lettere? Ja, jeg vet godt at folk langt renner rundt omkring i helseversjonen, og tog det ordentlig ringt at færre inn er skjere nye. Men det er noe just man ser det ikke etter. Hvordan kan man planlegge bedre? Hver kan du vinne disse spitteltøyene inn etter? Jeg vil takke fætre i fyrirbygging etter. Det løser ikke at arbeidet fyrirbyggende, du spærer det etter framtøyene, be i mån til vidtjørene og arbeidsmeie. Altså at dere har frisk folk fremover via fyrirbygget nå. Och så vill jag eisne samt och jag tar ju kunna ta en vitcher hem så ska de själva inte tagas hem. Det kostar otroligt nog för att sända omkring nyer i mån till fyra celler och det är överande vi och överande är det borster från arbetsmarknaden och så framvägs så om går hög kunna så skulle ta alla vitcher hem. Men så den man ser eisne i startsfolka tråd och allt det här hemma. Det är stå och du är eisne en raffesting ger omståndare till starflotten och så går som gör det. Ja, och så är det självstörre. Kvar får tid eia och rationaliseringar, effektiviseringar i sjukhusversjonen. Det är väl sagt så läs att det är inte som kommer rennande vid en stor påse pengar. Alltså, man ska nog finna omkring. Jag hade vi skulle ästen finna sådana pengar. Alltså, psykiatriska delen går så underbetalt och här man gör snacka många gott vi för att kan komma upp på rekordligt. Vi har en folk som stannar på listan. Och det har pengar till för att kunna röra det. 36 månader hvis man nu är rätt av vuxna folk som är ukrainiker allt för lunch och stannar på rö. Och chabatten är det upp till 16 alltid eller 18. Det ständer gosra på listan i landsjukrusnon. Så har man pengar till skipan. Men det vill säga onkar rationaliseringar. Hvis man ska följa rationaliseringar så är man helt jättesjåande om det är dubbelfunktioner i akkurat sjukhusverket. Sjukhusverket är ett vid 3 byggningar eller 3 stövon som vi driver akkurat sjukhus utfra. Och det har man sammeinast och det är helt att sjukhusverket är igång till att göra det här arbetet. Och ett eller annat sted skulle det ha fri till att komma fram och mål till att göra det. Men dubbelfunktioner sjåande kan man hitta på. Och så är det om att ha Felix inköp. Det kanske är också att spärra här. Men det ska inte spärras det här. Det är här som det har och händelserna är. Det är det som tackar sig att de vägaste borgarna som kommer in här och har bruk för det här hjälp. Här ska det inte spärras. Ja. Vad säger tid och i jaunarflasjonen tid har sitt vi hälsomålen och i några år efter rondene. Hur vi rationaliseringen och sammanläggningen och vidlöjtje och ett. Ja, jag hade att det är att inte få vidlöjtje in i hälsoverket till olja. Ambitiöst allt. Det är som hvis man för en 13 år sedan säger man inte vill ha KT in i hälsoverket. Det är vidlöjtje brukt att rätta matta är självande bara till hjälpa. Och jag kan ju fråga att det som framsagt noxar om är helt avvis. Alltså det vi skulle inte ha robotar till att passa det gamla och sjuka, men vi skulle bruka allt det ampo som vi kunde för att rationalisera och effektivisera och så vidare. Det har sagt vi har 3 sjukhus som har öjna fällagslöslo, men det har kunde gott vara, vad ska man säga, det kunde gott vara mer sammanhållet än det är. Och här vi alltså döms vi felagsvisitering och ötlon alla segrannar och ganska att döla det som mittelsön som man inte har parallell vitcher parallell alltså att du faktiskt gör så samma och ganska ändå utvecklar ett männer en goda skipan en goda plan en goda vitcher och i flera parallella samfällen till dina och samstundes så ska man också ha tattar samband mer synergi och mittlen centralsjukhus och utgöra kanske hälsodeplar
här som till döms nekvar av flöskeholsen som kommer i som vi har sagt, han inte bara köra pengar i som alltså idén är gå att köra pengar i psykiatrina så får man flöjer i jöknon men det är bara så du så kommer flöskeholsen om grästan det kan vara i uppfyllning medicinering och uppfyllning av tog och det kunde sagt vara just ut lokalt tja hvis kommunlagt hur släpper man så undan flöskeholsen det är vi för in här som det stäcker upp alltså det att det vara här som standa flera hundra i kö bara vara ett lovitjört på det här alltså det är till sort det pura men beinleis bo på rationaliseringar ja men problemet är att vi har alla dolter eller alla deplar dolter av sjukhusen eller sjukhusversionen är det vi öll få en påse pengar trätt så kunde det göra bättre utan att det blir en shotare som får det flera händer flera höjder händer flera höjlare men och då kan man inte det är gränsen för hur man kan omfördela kakorna. Man måste lägga kakorna större röstne. För det första skulle vi ta selekna poljerna som vi har haft några år och det blir gott värd. Men vi tar ju hadla futjarlåne alltså det ganska trubbelt också så att det tar vara en oljandig större kaka. Det passar och men här kunde vi är säkra att vi kunde vi att skipa det väl alltså samstarv mellan sjukhusverket hälsoverket alltså bröjarmässing allmannaverket kommuner kommunlaknar hvis vi sätter flera kommunlaknar så har tar vitaler ha luft till hvis vi säger man kör ner att kvar kommunlaknar skulle max ha 1200 kontor eller fast kontor så hade det haft plats för att just uppfyllande arbete för psykiatrin att dömes medicinering men vi manglar bara kommunlaknar ut det. Jo men alltså Här sätter 6 nutjar kommunlagna vitaler i underverande samgång. Det är gott städ sätt in. Då att allt annat lika så är vitcheren är alltid inte alltid men som oftast bäst och billigast ju när i hemmen dörst. Ja. Sammanslagren. Kvär skjuta tid rationaliseringar alltså hvis vi nu ser att den här kakan hon blir inte särskilt större. Kvar ska man så lucka som finna resurser i sjukhusversionen? Särlagna puljan, ja. Hon ska effektiviseras mer, hon ska räffästas mer. Och landsjukhus är långt igång vi att få näka köra vi särlagna som vi får flera av dem till förjar. Men vi kunde inte låta en att för vi är ett pickligt land, vi 25 000 folk. Och det här alena är ju också vi till att säga vi kunde inte allt. Och vi skulle inte allt. Här som vi kommer till kost och att nå allt som är gott för landet. Det vet vi att här har vi ju en större firma. Och han gav nu David på bästa hårt. Så han skulle inte ha flera utgifter av att sända folk av landet någon. Men vi är nöjt att sända några folk till vitcher. Så vi skulle inte glömma om allt. Så var det så redan ett område som var rakt. Det var som effektiviteten och ötlån ökön. Han har risiko för att minka. Alltså, är du sint nervös för att man får ta för några vitcher hem till förjar? Att det inte vill... Det kunde vara vansin, helt sikkert, ja. Och vi tog kanske standa efter vid några folk som kanske inte får till optimala vitcher. Men alltså vi skulle sitta in i en försnäck område och det är inte bara lacknar men till rösne till höjt och hänsnar som gänga golven alltså det är sjukrökta fröingar till hälsohjälpare och hälsoröktare ösne. Och innanför här kunde vi nästan säkert få flöjre av Tøymon Eldsvalon som nu inte arbetar men är och nutstrus och pensionister och vara medraknade och inte tøyma att de missa intøk istället för att få intøk. För att ha mera banan. För att ha mera banan och fjärna till att vi medraknar Tøymon. Låt det tjäna pengar och låt det betala skatten att det tjäna. Ja, så är det folkavlockren. Kvar sucha tid möjligheter för hvis vi ser att kakan hon växer inte. Kvar ska man så finna pengarna till det som man ju gärna vill nå. Kvar sucha tid effektiviseringar.
Ja, jag husker att det är en trubbelspurningur. Jag husker inte att man innanför sjukhusverset kan spärra bönlös. Men man kan inte alltid lägga sig efter att rationalisera och arbeta effektivare. Och då handlar det med land om att anknyta till tre sjukhusna optimalt. Det handlar också om att samarbeta väl vid era sektorer, med land av primärsektoren. Jag husker också heimasjukra tannasna och ettles och röktarheim och sånt. Vi kanske har inte gagnat allt till fullnar. Vi må också huxa om hur vi bäst gagnata starsfolka tillfånga. Hver uppgaver ligger bäst kvar. Tog att hvis man till dömes inte hever särlagt när man inte och tar inte bara till att skaffa innanför de nästa årena, så må man förlaga männa andra starsfolk, så är när särlagten kan täcka sig bara att som är absolut nej att han tar sig av. Så är det viktigt att alla tyna att arbeta så effektivt som möjligt. Man kan kanske också nämna i förhåll till autorisation. Här har vi en avbjörning vid det att det inte är omsitt i färgen. Här också det är ganska visst vi skulle övertäcka att det var inte, men också må vi samskifta vid danskar om att det ska vara en tredje man då dankst för att kunna arbeta i färgen innan förhållsförsta. Det är så nöker uppskott. Men det vill säga så att det ska kunna vara lättare att få utländsk starsfolk och till hälsoverket hvis det ska vara. Ja, nu husker jag inte som hållt. Jag halte att vi måste sätta oss fyra av boleren och alltså försk och hälsoverket. Alltså det måste vara folk som då först. Så vi kunde inte få en rikva av utlänningar in som inte då först. Men hälsoverket för alltid har bruk för nökron utlänningar. Vi har till dömes nekva särlaknar som vi lämnar in med först, alltså som inte alla då först. Så det är alltid nej att vi omkron utlänningar. Men jag kunde också och spurt att du folkaflockarna han plerar ju att vara en som säger nu skulle vi anse efter att den här allmänna sektorn han inte blir för stor och vi skulle rationalisera och spärra och så. Är det också då så det halt här är upplagt tar vi ta hälsoverket. Här får vi ta spärra. Ja, jag prövar samtidigt att vi skulle effektivisera och ösna spärra innanför det allmänna. Jag har bara inte att sjukhusverket är det som är lättast för efter här. Jag har alltid att man häver de senaste årene blir sjukhusverket om att spärra. Och samstånds har man lagt, alltså vi får fler folk som skulle göra sjukhusverket. Så jag har inte realistiskt affärer efter sjukhusverket och kvar affärer. Jag husker det hellre under ökje vi skulle få in och spärra. Så inte sjukhusverket när man ska spärra? Nej, jag har alltid att effektiviseringar, ja, men spärringar det är inte reellt, nej. Nej. Jag kunde huxa mer att veta om tid som sitter här, tid expertstander. Har vi tid några spårningar till att se falskene? Ja. Gott, här räcker onkel hånd upp. Hej. Jag är Jolanta Norrbo, jag är laknaskrivare i Landsjukhusen. Och jag är utbyggven hälsoröktare i RNT. Och jag arbetar bäg innanför, bäg innanför sjukhusverket och innanför äldrerökt. Och jag valde att gevas arbetar innanför, eller i röktene, tror jag att det var sånne vaktartimer, altså skiftende vakter og alt det. Og så var jeg lært det til halsrøktere, som er mot drømmest der, og er en øye gavn størrelsesplasse. Men andre at ikke nevner, vi tar oss om imenske fagbalker innenfor halsverket, og vi tar oss om hva vi kan effektivisere. Vi tar oss om hva vi kan spare penger, kanskje. Jeg kan godt si at jeg har spart nære av penger for helseverket. Her som jeg arbeider, her kommer konsulenter hjem, for de har faste lakner for arbeidet. Og for at jeg og mine kollegaer, og skriver der noen, ikke skulle drukne i arbeidet, så regner vi til først arbeidet som iver, og kanskje er det borttøyt, vi skriver ikke tømmene som vel nye alltid, at vi arbeider riktig faktisk uten å få lønn for det. Og at ta seg om hvordan jeg skulle spære, jeg var ikke kjørt. Jeg har alltid at jeg har hukset om nok så lenge om det, at jeg har alltid kanskje nok så nekv. Det er ordentlig godt vi kunne ha nekva vittjer i førjen, men det virker for meg så nok så nekv er ikke 100%.
Tog at det kommer laknar hem og vi til vittjernar ordla godt. Ja, vittjernar her. Kanskje sjukarrektarfrøyngar ikke vil gjøre vi. Skrivare vil jo slett ikke vi. Det kan jeg godt sige. Og så en ting som jeg husker. Så det ikke 100%. Vi må helte, jeg har alltid helte vi skulle ha oss ikke færre vittjer. Jeg får ikke si hva skal borste det er ikke kontent til. Men her er alltid helte vi skulle ha oss ikke færre som 100%. Og helte sender folk av landet, så det er også få 100% av øtlån fagbalkon. Det er alltid jeg å si at, ja, takk for det. Jeg vet ikke endelig. Jeg husker bare til at jeg visker bare som om at vi er så glad for at jeg har en riktig ting å ha. Og det er godt, og jeg ser selv om, men ikke oppe minne enn 100%. Ja, så færre, eller vi skulle ikke være så glad på at jeg kan videre hjem. Ja, ja. Några som vill kommentera på det här var flera. Det är alltid farligt att säga. Några kommenterar, alla kommenterar på det. Här är det. Ja. Jag ska börja. Ja. Jag husker, nu nämnde du att som jag alltid är det viktigaste vi kan ska kunna göra en av förhållsvärste och det löner. Och jag alltid jag lönar skiban så att i allmänna är att förstyrven. Och det som hon nämner om kontantlön till ett döme om när man kan göra bättre. Men också det är vi i att man inte att det är lätt att skriva timmar upp och om man så färdig ukolnar och ska avspacka det skötne eller liknande. Jag huxar till det största vi kunde göra. Alltså och hvis vi huxar om en sort ökär som man beställer lacknar hem till dömes. Så är lacknen inte tömeshaldaren. Det kan gå för att en annan lacknen nästa för. Så har du en annan person det skriver sjukrökta från en ankor som fungerar som tömeshaldare. Den personen må ha en ordentlig lön och omstöver till att vara tömeshaldare ut hur för någon för att kycklingen ska få en ordentlig vitcher. Tack för Jolanta för hälsa vi människorna. Jag kunde inte för mer samtvittar och i hälsan. Och i mån till, alltså nu kommer vi en ordentlig banalon döme. Jag arbetar av Galvanon som sjukröktarfröjningar i Klakska sjukhus i Sandjardaltene. Och rättligt ofta så ordinerar lacknen att vi skulle självfästa, väte och förslo intöka. Och det är ett arbete som vill näka. Vi ska skriva nyer och så ska jag faktiskt sätta mig och räkna ut hur mycket kalorier jag har och hur mycket proteiner jag har. Och nu säger jag nöjd till AI in i sjuksnån. Jag säger ja tack. Jag tog en mynd av det som jag skriver nyer. Så han det är inte vi navnet och p-tallet. Och jag spyr AI kan så räkna mig ut hur mycket vi kommer att ha äta och drutje och kalorier och detta. Jag fick hålla fred ute på 2 sekunder. Och så checkar jag det efter. Lukka för jag vita kan ni ståla på det. Jo. Jag får alls natta gärna gamla. Toy heter toy som är i stället för kan bruka cha kycklingen. Så jag till att rationalisera allt som tar toy från kycklingen som kan rationaliseras. AI I'm in for it. Ja, är mer och andra spårningar? Här är vi, ja. Ja, det ska helt stort, ja. Helt stort på AI. Ja, vet du inte, det som vi tar om att man ska råkna kött, det är nekv mer en vitanarbantje än det är AI. Jag kan inte stäffesa mer att det enaste som AI egentligen ordentligt kan brukas till fotlare makt, där man får vara enas limra lökting. Ska säga hur man ska stämma. Men i Malmö att nu där vi tar så snäck och tar vi kors över med, gott nog är det gammaldags. Men det är inte gott till proaktiva vidger. AI kan kanske brukas till eftermätning, men man anser efter så är att det inte är en köld stålhånd som häller i handen akkurat borgaren. Ja, jag vet att det är flera händer uppe på nu, men här är rävfäste att få spårningar ur salen. Ja, hej. Jag heter Ola Paulsen. Jag arbetar hos Katrina. Jag har arbetat här i 25 år. Och till snackar om rekrytering och till snackar om starfolkatruna. Och till snackar om goda löner. Och så också jag att de allra flesta inne här och nu arbetar fotlatoj. Men det är alltså de som arbetar 0,8 och det släpper inte upp på fotlatoj. Och heter allt som fyller ölen jag med jag arbetar som alldeles folk i Irland var. Och vi heter en spårningar som vi har arbetat via Mynardalt som vi har både Lashlo, Depslashlo och Stjöt. Och vi har också både vi är till landstursfolk. Och vi har finns också svär ångsam fra. Och vi ska se att akkurat Lashlo är Irland vi på det här att vi gör värst under troblökan.
Det är att akkurat som Sonja var ja, det är det folk som får lön och det får efterlön. Och det är kvinnofag som vi arbetar i och manfolkafagen är typiskt öliga fullönt. Och jag vill inte göra det så snart att det är anten ettla. Men om inte tycker som arbetar fotla till här att de släpper arbeta fotla till. De släpper inte arbeta med 0,8. Vad gör det här vi tycker pension om några år? Alltså det är så rävligt viktigt och här vi inte hört det snacka om det än. Vad kommer tid hjälpa oss med som nu arbetar jag fotla till så är vi äckla privilegierade. Men man damer stann hugg på att man inte kan ratta eller att man kan trygga till folkne som arbetar nog med att få fotla till hvis det vilja. Hva kon tid på inn vi trygga att öll har så mot sønter. Jeg halde faktisk etter en menneskeretter. Det er ikke bare, altså, det er ikke noe som tukans arbeid fotla til, tukans arbeid 0,8. Jeg hadde alt skulle slippe arbeid fotla til som kunne. Hva kon tid gjøre? Nå er standard til det som politisk velevne. Hva kon tid gjøre for å hjelpe oss ned? Ja, en god spurninger, og jeg får hette slippe alle flokkene at svære på Jennes. Hva er det gjør vi handa problematikken? Ja, det er fagfellesspurninger, stort og greit. Det er fagfellet som har gjort her. Fagfellet skal i gang til politikerne er krevet til. Og, ja. Fagfellet hever arbeidsvisning nekvar. Ja. Og det har vært samgångskjelen stender at det skal arbeides via trygga av folk som arbeider fotlatøy. Og i 2013 er jeg Egon Samuelsen til framme. Det er ikke en fagfellesspåring, det er fagfølgen arbeider at vi er få trygga hos rettende. Det er et politisk, jeg har spørst stød, som sitter her, om det kan hjelpe oss ned. Det er jo så at det er politisk arbeider ikke. Jeg har alltid selv at alle skulle arbeide hvis ned. Jeg har alltid som av gulvene skal også arbeide hvis ned. Vi skulle alle få tingene henge sammen. Og tog spør jeg til hva kan tid gjøre. Det er ikke bare en fagfellesspåring. Ja, Jennes? Hvis det er en politisk spårning, så okej, så färgar att lösa det på den måten. Men jag har inte stora vidring för fackfällen. Jag har varit fackfällesformauer. Och jag var till samrådningar som med 30 fackfällen och ena firma. Och det ena som säger nej till joker. Och finns joker i jocken. Och så ensamma rätt. Så jag vill säga, ju fackfällen skulle bruka nevan och nog mer än till göra det inför politikerna. Och av politiska synen är det inte så att det ska vara några trubbelage. Och kan jag lucka för uppklara? Kvar är det som säger nej till att du kunde arbeta fotboll? Ja, alltså hvis vi ska börja det små så kan jag för att man inte allt det. Akkurat Stjärn säger vi inte att folk skulle släppa att arbeta fotboll. De skulle färda till närmast Lorsla och så finner det här om det ber till. Vi färda närmast Lorsla och det ber till för det är inte fotgänger. Så det är sist ända så är det fotgäng som ska tillläs och hon kommer att kräva från en bara från oss. Så det får ginger. Ja. Till framsagt, jag vet inte hur svär att det går. Jag tror att tog vi sitter arbete fotla tog så för man vaktar sig med hänga samman är det där? Nej. Vi skulle lucka ha att uppklara det här, Björn. Alltså redan jag säger till att det är skottmalen. Det ber till att göra brödingar, ja, men jag har så sant som det snackar vi akkurat forskning och ja, det är några ting här vi kvilletøyne som inte rycker som det skulle. Men i sørst enda er det ikke sattmalen som har haft om bøyne. Det er velvilt fra Øtland og øyne fra politiske landslæene. Ja, kan man ordre det så leis at skal det være altså, et krav for tid at sette som et krav at starsfolk i helseversjonen skulle kunne arbeide fotlatøy hvis det vilja? Beinta? Ja, men jeg er helt bare at det var naturligt at folk som har hovedet arbeide fotlatøy slipper gjøre det. At vi tar oss alle om at dere tørver hesa fagbalkaner så det vill de helt være øljene i området. Men at det nå sier det er enda der som er sjåvan, det er kvinnefagen det snurrer seg om, og det er de kan lytte av deg, jeg kan fagfull, jeg kan lytte av deg som politiker, og det er det snurrer seg om. Men dette en mal som du atler der for å ta opp? Outjust. Ja, Jennes? Sier det samme, så vi tror ikke så at det er anvendt fagfellesmann. Hvis det er politikerne som er litt fører, jeg vil der se at det er politikere, jeg kjenner det ikke. Men så tar vi upp politiskt på en väg. Ja, Annika. Tusen tack för att du tar det upp. Det är för ett nytt för mig att det inte blir till arbete för att du är det näka som är stand för införa så är det att det ska alltid lösa sig arbete. Och du ska få avgång för arbete för att du, det ska du och det ska börja tillköta arbete för att du. Ja, Maren.
Ja, jag också är snäll. Anchana är en större självfylja än hvis man vill arbeta fotlatoj så ska man släppa det. Så han ska allt det. Jag vet att det är några uppgångar vi mot vakter att sjukröktarföringar färra kunna ytla färra från en åttavaktlande där vakter det har bara fru 8 timmar. Här du bäger ska äta och sova och ha tunna frutoj om det så är nattna. Ja. Men är det inte trovalt alltså ta nu det är ju bunten alltså Larsland är bunten av att det är x antal kronor till det här. Är det inte öle ringt att göra vi det här? Jag hade det Jottan som kommer till sjukhuset göra det möjligt att kunna arbeta fotlat och självande skulle gå till. Nu vet jag inte uthörtsliga kvar som trubbel som lickor som flera när vi inne men det skulle gå samstund då skulle gå isen göra det möjligt att arbeta ny sätt hvis man inte till. Men i mån till att vi pratar om kvinnostörv så skulle gå isen inte att där man inte att arbeta nyset att det är alltid en av spurningar och så ger det att möjligt att arbeta fotlat och eisen som sjukröktarfröingar eisen som enlig mamma och sjukröktarfröingar och det är nog några att man kan göra här eisen ute i samhället. Ja, titt och sjostore ska det vara en trade eller kräva man ska kunna arbeta fotlat och som sjukröktarfröingar till dömes. I halde att det som inte då är för rattla arbeta fotlat och det tror jag samfunnet och nere så läs att det är för oss med radla leva vi arbetar ni sätta då ju. Och tror man att vara möjligt så time som morska och kunna arbeta fotlat och att det är inte lov till att ta det som du säger det visst inte men det var Guds rätt att det så ska det brötas och ta för det göra vi kommer in och tänk. Janar Fackren. Ja, att det är nog så stolt att det vill kalla en politisk spårning går till att alltså som du har hört här och säkert för att höra resten det är inte politiska flockar som är emot att folk skulle släppa arbeta för att att är simpelt en teknisk spårning om man kan få vakter hänga samman. Du så ser du har så snart folk arbeta som dagen om kvällen om nattna och du måste ha så snart hött för att täcka det alltså så snart personer för att täcka det och då skulle ha kväll och så vidare och hålla ferie och allt det där. Ja. Men för att titta göra vi den problematiken. Alltså vi kan se akkurat som hinner vet du självande skulle öll som vilja släppa att arbeta fotlat. Det syns ju. Men hade jag sen till hållhjärta. Men det skulle det. Men det blir till att få vakna hänga samman så må öll få som alla dölder få fler pengar för att sätta fler folk, ja. Och det blir ordentligt gott som kunde det. Men alltså det är alltså en ekonomisk spårning. Men det för inte arbeta särskilt för tog. Självande skulle jag skriver och visst du läser det vill jag penta är så inne och texter hinner så inne. Här ständer att öll skulle ha rätt till att arbeta så långt det vilja. Alltså det är så sjön pensionsålder så är men också att öll skulle kunna arbeta fotlat hvis det vilja. Hellre än att sätta en avmarsching gå hur ska det pension och hur ska det inte och så vidare. Ja, sambandsfolken kan för att titta göra vi hämtar här problematiken. Det är bara under öden som är sagt här. Själv om det skulle ökla rätt och möjliga till att arbeta fotlatoj. Alltså jag visste faktiskt inte att det inte måtte. Att det var krav att jag skulle arbeta 0,8. Det är inte krav, men det är helt inte. Ja. Och det må man själv om det gör något vi. Alltså här må en större futchen kill för att få det. Alltså hvis det är det som visar sig och i sista ända är ultimatum för att få en adult till att köra. Men kvar för att titta göra vet du? I sambandsforskning. Det ska jag inte kunna säga konkret vad det är, men här må arbetas på nek parameter för att få det till att räcka. Folkaflockren, kvar för att titta göra vet du problemet? Så vi i Folkaflocknen vill jag absolut arbeta för att öll har rätt till att arbeta fotlatoj. Och här blev jag sen det förveden kanske också förstår av att det är inne i hela systemet. Kvarje strukturer är det akkurat som får det. Det är inte fällare som får det för det eller fagfällare. Här är det också strukturer som fasthåller häst ner. Och så ser man det för helt att det är gamla strukturer som håller kvinnofagen och ner samt vi bant ju att vi skulle lyfta kvinnofagen absolut upp. Och så tycker vi ösni att det är en löslig spurninger emot till kosvit samskipa. Men är det gamla patriarkatet som spöker i simpelthen? På det men i en modern samhälle och så högt specialiserade starfsfolk och prata tanke på och det har vi ösni tås som inne här. Hur är det att vara att han som är bilen må komma? Jag vill gärna ha fotlatoj. Nej, du ska vara nere av 08. Det blir kvar är din arbetskvaliteter? Hur gör detta vi arbetsomkvarvet hvis du kroniskt för nedsikter till att nej, du fast inte tar jag bara så simpelt som jag vill arbeta.
vi ser för att ta strukturer som får för man kan arbeta för att över outdoor och se att det ska bra till. Ja. Jag har inte konkreta lösningar och det är simpelthen att säga att det inte är starsfolk som har arbetat av att få schema att gå upp till Lästland och starsfolk ska kunna arbeta akkurat det ska. Her er flere hender oppe her. Ja, hallo, jeg heter Birgit Andersen, og jeg er leier her av Musikanska Depsnon, og jeg er faktisk leier til Ole Poulsen som har sett ikke noe spårningen her. Alle er det verst at de tar seg om vaktplan og kvilletøy og alt det. Alle er det verst, takk for det. Men det er ikke det som er problemet. Problemet er snøkt sagt en pengepåse, så vi kunne sette flere folk til å løse de oppgavene som vi tar. Snøkt sagt, stått og greit. Og det håper jeg at de som bjøde kom fram, virkelig har en intensjon å gjøre noe vi. Før år, det er løtt å si, men vi fyller ikke dykken, så hvis det er lov å gjøre noe vi gjør, så halter vi dykken fast ut. Takk for, og godt vel. Yes, så var hatt å sette på plass. Onkel Erra, vi med sin spørninger, det var her. Hei, god dag. Jeg er Therese, jeg er narkossjukassistent. Jeg husker akkurat utbygging, det er en 2-årig utbygging, så vi tar nere vanligt. Og nå er det blitt så godt at man har formidlet kontakt, sånn at vi har en som kjøtt ved li, og hun har tids utbygging i Esbjerg, og så er vi her oppe. Hun måtte så betale alt selv. Men vi vet at her fra i Sore, uten at jeg kan dekke fra Taimond, her får alt betalt. Jeg husker et helseversk, det er alt ikke vidfølge. Jeg vil bare spørre, kanskje henne er vekkene, at hun stendte med en større råkning til hun arbeider landskursen. Rettelig hermelig. Ja, er det noe som svarer på det? Folkeflokkeren, ja? Stort og grøtt. Selv skal arbeidsgjøren dekke det. Det synes jeg selv. Og hvis det er følger til mannagången her, så hvis det er nødt til å takke det på politisk støy, så gjør man det. Ja, alle henter er oppe. Ja, jeg vet ikke om vi skal takke alt til. Jeg vil gjerne ha flere spørninger inne. Jennes? Jag syns närmare om att det är alltså det så lös att här som är Sore och här som är klax och här får det åtköp så tar han får det må betala själva eller hur skulle det skiljas? Jag vet inte, jag minns om det inte time vill säga. Jag har alltid skulle haft det så gott. Jag vet inte klax men Sore han så ett enkelt döme. Han som är refererar till hon är sent för och hon är ett enkelt döme ja. Men hon vill ju sommar och till att kosta henne kvinna finns ju bostad allt betalt och fakta alltid är det som teja finns ju hinne till det som öll åtta finns. Själva ska det bo under så att det ser ut. På några månader vi hade inte rätt i en halvsvärst. Ja, då skulle du nämnt att titta upp på kanna så till allt. Ja. Ja, en så vi med ja. Jag arbetar som har folk som är sjuka och betalar inte husalej. För narkos uppbyggningar nämligen joknar och betala skaje och onkel tänker att men husalejna betalar grischt och betalar även onkel för sig också. Ja. Ja, här mer. Jag husker om, nu tar jag om anestesi-sjukhus från vi tar som universitetssjukhus. Vi är och nekv starfolk i sån hälsoversion som har tidigt sergreiner. Och vi har EG the main passion, gold main passion själva. Jag har prövat rockna jag var liv 2019 som ser sjukrökta från och krappa man sjukon. Jag har rockna Leslie om en utbygging av kosta i pengon när om 200 000 kronor. Vi ska rockna alla mina avsparking, alla ferietimmar, allt det som jag har brukt till mina serutbygging. Men det gör ju gärna inte tog att jag hejdar händer, men tog jag vill ha marvitan. Vi skrivas 2026. Ett gott hälsoverk bestämt inte av hejdon händer, det har bestämt av skilagån starfolkon som är skin som vi kycklingarna har kycklingen mitt i öppnen. Tack för det. Ja. Jeg har en spørning her, Bent. Jeg har alltid hun sier det så godt, så de slipper ikke vi med ikke ordentlig på det. Jeg har finnet en spørning i sin stund i håndene, og hun er fra sjukraflotningstjenestene. Det tog de har vakt, og de visste selv de var røpt ut til sjuklinger. Så jeg får lese den opp. Gode politikere. Landsstyret har selgt bygningen av Eirargare 2 til bosteder, utan at teka
hatt fire at sjukraflotningstjenestene og vaktsentraleren husast i nyaste hattene. Nå har vi finnet at vita at vi kunne ikke være verande. Samstundes ongen jottan sett av til nødhøle. Ein atlan vær om å bygge en nødja ambulansestø og man av verande bilhus. Arkitekter hei teknarna, og hon var lagt fram for laslene. Men tann atlanen nå sleppt til futjeng manglar. Og i stegen atlanen nå å flytta okkun i en tjattlara av P-Holt hoast stedfestan sopp, vanaligt inneklima og vanlig ljøvvirskifte. Samstundes vil bilhus og verkstaver verande av verande stegi. Det merker at okkara virksomhe vil splitta sunter og arbeidsomstøvner vil åtålande. Vaktsentraleren til sjukraflotningstjenestene flotter 5 ferier senaste 25 årene. Det kan ikke halda fram, nå tøyen kommet å finne en værende og virlige løsning. Tøy vil jeg spørre til beinleis. Vil jeg til arbeide fire at peninger vil sette av til en virlige løsning for sjukraflotningstjenestene, nå politiske myndighetene gjør åkken heimleis av Eirager 2. Og det blir så lagt at her, dette snur seg om mer enn bygninger, det snur seg om tryktene til borgeren og arbeidsomstøver til heimen som kvendt arbeider for at bjerke løyven. Tog at dette en trobelage som politiske myndigheter selv har skapt, utan å huske om konsekvensene for høllesvirskiftene til sjukraflotningstjenestene. Så kvært atla tid at gjøre. Spørningen altså, vil jeg ditt arbeide for at penger vil sette av til en verilig løsning for sjukraflotningstjenestene? Først halde jeg at Eirager skal ledes etter til det som det er, og så kan man pjøse på det som man vil, men at gjøre handan bygningen til ungdomsutbord, det så ikke 8 kilo. Her nok av lente vi syner av, bygge en bygning, vi minner utborden til de unge, så vi får en... Men hva er sjukraflotningstjenestene? Ja, så kan hun gjøre for en halta fram her, inntil en friere løsning funnet. Jeg halte ikke ordentlig av politikeren, altså, og jeg mynte meg at det er vi som gjør pengene til sjukrosverket, og så det sjukrosløsland som vet hvordan de gjør og iløvner. Det vil det helt. Jennes? Det helt tydelig at den samgången som ikke først, hun ikke først via snæra, bare i bygningen og atlandet der høtte, og i sjukraflotningstjenestene. Og nu kommer en ny samgången til, så det helt greit at det hadde man ræfestet helt fremalige. Men jag går så områdande det här för det. Det områdande alltså jag minns det sista år i arbetet av landsjukhusen. Jag blev kämpa vi att sjukraflotningstjänsten blev flott trutcha för 2 år. Och så hade det inte något okänt för det. Detta må komma och man räfsta så som är vidare till, ja. Men kvärt följer du att du kan göra och uttåliga för att trutcha sjukraflotningstjänsten en verklig lösning. Till stort och grejt att ta mal upp på en väg ta en ny samgång vi gjort och lösa det. Ja. Så mal ska tas upp mer än. Ja, jag hugger att det här man vita så att det var det borde vi långt tid upp lagt arman väl att bruka bygningen till att där sjukraflotningstjänsten en otroligt stor pastor av att okra hälsoverk fungerar sjukhusverk rikka så gott som det skal, så de skulle hava det allra bästa sömntnar. Så ett värande och ett värande gott plats till sjukraflotningstjänsterna det skulle det få. Jag går så helt ut av joar att det får stä här som det säger här stäfester sopper och chillet in i klima och allt. Det okej omstöver för tjänsterna? Nej, det är så det lättast värre. Det är så att det är lagt ute och så att det ska sjukraflotningstjänsten ha goda söpter. Ja. Var det? Ja. Ja. Alltså jag vill säga samma som självande ska ha bästa sömter och till att ta ständigt och ta det sig om minuter och sekund ta riktigt ut och det ska vara bara alltså ska det inte flytta dig ner igen och sitta vakt och så ränner man bilen i öllna veckor och vi utger och alltså då hade alltså det kan dreja sig om några få minuter som kostar liv va så sjön skulle det inte flyttas eller det ska finnas en lösning som är misslyckad som handlar. Det är sagt eller att träta så är halt i sjukraflotningstjänsten som hållt öra över enterskoa tog att dömes nu bygger vi öje och vi det är cirka alla rinkast täcka av ambulanstjänsterna tog att här vi tar ambulanser här vi tar Klaxvik vi tar Lambaröje vi det är långt från Ödlund egentligen
Alltså som man gott kunde omoxaka nu vet alla underkört honom som vi tar var bei till Näströtna och till Sandötna att man fär man det bästa borsjur ambulansen kunde man inte flott hämta vi hand av. Ja. Hade bara så personlig erklaring. Ja, vi får runt det av men lilla löte så visst det har också på hjärta så det nu. Hej, det Noga. Jag ska en annan sinspärta och en brukar så Katrine. Så han alltså var inlagd så spurt om min rättende som brukare och ta fick en fall där har vi virkelig så gå så ner där fast där. Och i fall där med han var från Tesnodjo och här stod det att jag kunde bruka telefonbox om vi samlar vi starfälse och att jag kunde få frimässig hvis att man sända brev. Alltså det några artiklar som tar om att jag hade höldar atlan för Katrina för att vi kunde få ett mål för vi skulle mena det. Ja, det tid sinne att göra att få en halvdar atlan för Katrina. Ja. Ja, jag vet inte hur jag ska börja här. Ja, kan säga det? Jag känner väl landa faltaren. Och jag håller till att du är helt otroligt inspirerande nog. Jag sa att du läser bra till en avheten till ett välunne som ställer upp. Och jag hade helt visst att Haldar Atlan för psykiatrina hon må komma och hon må läggas så läst till rättes att hon teker välvild tja sjuklingen vi alltså tja brukaren av psykiatrin vi. Och så är det vänta till Olby Esne som är sjukvårdsassistent eller sjukvårdsdoktor av psykiatrisk delt. Jag hade alltså ta människor man möter hon är helt otrolig men så är det några inskriv som vi har gjort in i personlig frälse. Det kan jag inte låta standa till. Så därför är jag helt visst arbetar för. Arbetar för en Haldar Atlan. Ja, är det annars som nägar? Ja. Ja, jag husker eisne at psykiatrien hever og i langa tøy ikke være ræfest, og det skal en sjølvande, nå man bor etter en havbygninge, og psykiatrien skal flytte åman, og det øyla nok ting man bor etter og i psykiatriene til tungt. Det gledelige at dere har nå flere serlaknar innan psykiatri enn dere har haft, og det nægger av oss. Derfor 8 IVA er så just atter, og i begge vittjer, og man har gongt om inne i husen, kan man säga. Så det håper jeg. Og alle veien gjør skulle gå heva gode mannagångter. Ja. Jag vill lägga här och så. Du kan slå 18. Ja. Ja. Jag hade att det för att se det samma som säger Janne att det alltså pengar skulle till i psykiatrina och det var nog för några eka pengar till alltså när runt att komma. Bruket ska få mer arbete. Men en Haldar Atlan för psykiatrina. Ja, det måste göras. Är det något som du är känna över till att sätta igång då att få just en Haldar Atlan för det? Så kött som kommer någonting så får du igång till arbete i psykiatrin. Ja. Tack för spørsmålet. Ja. Tack för spørsmålet, Nuka. Alltså ett är min hjärtemål och jag hoppas verkligen att vi får möjligheten att göra brötningar som du säger till vi snackar om hur vi starsfolk arbetar men här som vi kör och borgare är skamligt alltid. Jag har mot hjärta bränna nästan för brukare indragelse till dömes att få till att vara en pastor av hur en sån skipan kan brötas. Det är väl rävligt ofta som vi sitter i öron för inom pickningen att det är meningar gjort en hur en psykiatrisk patienter alltså truvist och ta så brukar en äntligen kemer så är det faktiskt överhuvudtaget gott ställe att vara. Så självant skulle det ha en bättre holistiska Atlan. En Haldar Atlan är det viktigt och just det. Hur är det viktigt vi en Haldar Atlan? Tui att vi som människor är en stor halt och alltså det som är som sötcha i psykiatrin är att till dömes samröv vid över nira fest. Och här kommer vi att återtäcka sjukvårdsförfrågningarna in i mån till serlakna polje att vi tar möjlighet att utbygga sjukvårdsförfrågningar och kanske är fackbalkar till att det heter relationsarbete som eisen krävs i psykiatrin. Så det är jävla viktigt att det fästa ett öch. Ja, några andra som vill melda in på ja. Oj, ja. Ja, bara Det heter Øyna Moin og Gjerstamallen, og jeg har kjent til det i 24 år, vi er en sånne som har utfordringer og sånne. Men altså, psykiatrien er ikke rævfest nok, og vi psykiatrien er det sånne grunnen om til, til pasienteren, til mennesker som har bruk for hjelp.
Men här så nek folk runt om till öjna människor som ösne vill rakt av till människor som ska ha hjälp. Det är så ödelvit som avvärande på en eller annan mått. Vi stannar ofta och hittar på en hur vi har skilt i och så tänker vi, okej, vad gör vi nu? Jag tycker vi också att allmänna verser och i någon tillfällen inte vet kvart det skulle ta ut det standa vi en vuxen son som är öje. Sån som är så helt att han har en mamma vid spuskon albuen som bara bänkar och horna som är skilt i. Men han håller att den som är fyra och ett människa hon må roma en hållt. Här man har människa, man har vitcheren, man har det som är rundan om och man har framtida utsikter för det ena människa och det är bäge vi vitcher, det är medicin, det är vi bostad och arbetsprövning tillästa att det är en extra patche och man vet inte kvar man ska. Man ständer och hickor och tänker man, och det är under här, eller och det är under här, eller detta är i mitten. Så en halvdar atlan skal göras ett tunt i tjänsten? Helt säkert, räfest och sökt. Folkavlokkaren? Ja. Det är helt säkert ösne ett amon hjärtamalon. Jag tog själv löslopraktiken innanför psykiatrina och jag arbetar och det är vi ungdom som är roshamnsavbjörningar. Jag huxar innanför psykiatrin är jävla negfänt det senaste åren. Och maten man ser sjuklingar eller folk på, han är bröttor. Och jag huxar att en höldar att man kan göra att man bättre täcker till vi och jag säga en vidger ver samskipa. Tror jag att det är nog bara geomedicin till dömes. Du måste ha salarfrölja vidger, du måste ha relationsarbete, du måste ha omkvar vi som man är i, det är falskene som är rundan om. Och tror jag det är viktigt inte bara att det arbete som vi har gjort in i oss psykiatriska delen fungerar väl, men också att man samarbetar väl vi tar hjälperna som finns runt om landet. Så jag husker att det helt säkert ett öke som vi mora festa, håller atlan och samskipa bättre. Och ja. Så Jennes? Det ena säger att jag ser att vi spelaren och eisen vi hade som tog sig om 0,8 arbetsbruk. Och så är det tutningar mest nu. Nu är alla flockar ombord här. Ja. Det är att jag tycker att höra att nu är samgångssamlingar i gång. Så är det ringa att skriva till en av åken som är vi och i samgångssamlingar. Tog till nämnt några stande här och lov bara ett annat lov checkar en tag och så vidare. Men det är tandägen till det avgörandet. Så spamma den i. Minnas till, ja. Och minn någon av kvart är och jag lovar att göra det. Så självan för önskan säger att jag inte får arbeta för det. Så, men hjälper till att man får bröv från folk som säger har en trobelaga till må fixa det här. Ja, ta hjälper. Och särskilt i hese för något glömmer ju. Själv må grejer politiker, inte bortglöm, så glömmer jag. Och kanske också glömmer vi vilja. Men det är öjligt viktigt att kontakta politiker. Det ska jag lova. Alltså, det är... Så Tom Hassan är färdig bojare. Ja, tack för igen. Ja, och Banta har stått och så... Jag att vi med och vi mer så till uppbyggningar som det tar som. Ja. Ja, det är psykiatrina, men nu har vi det här var en narkossjuksköterska och en krabba med sjuksköterska och arbetspsykiatriska det någon. Och det också är nog snäckar uppbyggningar. Och GTO sitter var rättligt trycka arbetsrunter. Men framvis så hade folkavlokkaren att de skulle kompetensmätas för hur det får näka. Alltså, tid här efter och tid dåda och tog skulle tid häva det som tid häva rätt till. Det snurrar sig en affär om att ha tid för män, så är inte så spårnardejen. Så det snurrar sig om att pickare fakt och att de in här skulle lyttas. Det skulle inte kompetensmätas. Tid häva så förlögande är i onka löt i utifrån. Ja. Är för jag rätta bollen väl kan det vara? Ja, en stor rättning och så tar jag här. Jag hade to Michel to touch kompetensmätning. Jag säger kompetenslön till helt en annan satser och helt något annat. Det snurrar sig om att få lön för förläggare som man häver till inte en mätning. Jag ska köra mätning, det ska bara häva. Och det kommer att träta om tillägg någon som du är finner för bättre utbyggning. Och nu har vi då också nämnt att lönen är nyra fest, så jag hade du just och en centur. Ja, nu slutar vi ta det här. Jag nu är spårningar här. Hej, jag heter Rebecka. Jag är Lackna. Jag har en spårning från nämnden Inkre Lacknon. Ja,
vi så att alla av kycklingen växer redan senaste åren. Och tölene från Skiastone visar att alla av kycklingen för kökner ökt vi 6,5% från 2020 till 2025. Och vi vet att hörren av sjukhusen växer vid åren. Och alltså alltså möta enkla lacknar att ingen uppnumering för gjort. Men krövene till att växa, men normeringen ständer steg. Hvordan atla det at se det flere enkle lacknar? Ja, vi börjar här snart nu Jens. Hvordan atla du att se det flere enkle lacknar? Det är bara en måte. Jag vill forma enkle lacknar nog var. Och jag vet hur det går satta gånger för inte. Man får till samräkar. Man brukar samräkar och man får till knallhärra samräkar. Man ska inte bara samräkar det är flänning ofta att du till en samlästor man kommer några krövon och man likar och man ska ha det. Ta så några veckor för där så är man kommer ner och gör något. Man ska färra till knallhärra samräkar och kräva att normeringen ska hackas. Ja, det är blivit sökt och förkör alltså yes, det men alltså jag syns här till min råd och jag har erfarenheter. Ja, vad säger henne? Ja. Ja, jag halte nu har du rönt för samlingar och det är flott och titta vad rönt just tycker här arbetar för att få normeringarna upp. Jag halte det är min voice konning till dig och huxa om att göra slaktnar. Hon ska göras i en aron och man ska kunna kultivera den här ahoan och det ska göras vi ötlontaimon jag kan som säga vi ötlontaimon utbyggning som är innanför hälsovården. Men det manglar enkle lacknar, det är det som är trobladjen. Ja. Och jag sitter uppnummeringen och arbetsplatsen till att säga att här är det lacknar skulle renna tjotare och göra mer arbete mot till hur snägt vara sett. Skulle du inte schaltas? Nej, man manglar stort lacknar. Manglar att det är stort. Ja. Här är vi i framsökn nog så grej om vi vill ha ett halvförst och skilla gott sjukhusverk och vi kommer att göra footing och till sjukhusverket vi måste stanna för time karm. Vi vill öliga gärna ha det expertisen som räver. Och vi kommer att göra inskriv om så är att vi føler att Näsland inte är något till att göra det. Det är självant inte meningen att öl skulle renna och så bränna ut. Jag hade till öljeområdet att vi tar strångt och välvilt arbetsplatsen. Ja, jag kan ju utfra till allt för att säga att jag vill gärna uppnormera enkla lacknar eller gosse. Alltså ja, Maren. Ja, och jag vet att det har varit en kampor så enkla lacknar lunch man har rönt vi allsens möjlighet att visa upp i häckre uppe i hierarkin och Leslie och Vojare och i samråden man har just uppger för hur några timmar av kvällen över bråton eller hur ofta kvällen över bråton och hur belastad man är och hur vi får vakter schema i hänga samman och du har för ett land och ferie och i imskon tojarbilen och det är helt säkert en stor trouble att du inte får såna människor till inklaknar och kvar det går galet och för er som inte skiljer att de nöjast att sätta in vid flera inklaknar vi har en ökta tröst någon. Ja, kvar är det som är så torrnämmer det går spårningar, ha? Ja, jag får i alla fall göra mycket för att och skulle ha energipan som gör att inte lacknar kunna arbeta som nu är hängt ordentligt illa samman. Det kräver bara ansett så några inte lacknar till att en vakterplan kan akkurat hänga samman. Så hvis jag anker i sjukhus så trackar du in och då ska öliga lite till så är det utbränt. Ja, Sylvia. Nu må jeg spørre, er det virkelig så at det ikke ikke lacknar i följen, utbundne lacknar som ikke får arbeid? Så säger bara oh my god ja men det ska självande göras omgångande det är ju som sambarst alla strategierna så att de sjukhusversionen att öka med att lackna talet till den arbetsplatsgrund som är sätter ner för att göra en atlan för sjukhusversion för några fauna arrangerande lägga ösny upp till det så är då inte så mycket nära era föringar än pengar och i här som för. Ja, här är Maria Spurningar. Ja, kan det är Lisa Forsberg. Jag lovar faktiskt skulle inte ta ordet det. Ta klar i bärse.
Jeg funksjonsløyer av røntgendeltene som i det diagnostiska depnon, og det totalt kvinnedominere. Jeg føler meg altså ikke nyrundkomna som kvinna. Jeg skal nok sørge for at ikke vi visste det alt. Ja, vi kvinner skulle bare så knopp og si at de stand innenfor det som vi gjør. Og hvis vi sagt noe, så må vi bare jobbe her. Jeg halte i det, så har vi hørt ølene godt, og jeg halte alt som er bare ikke innskjedd det at politikere får inn og mikrostyrer. Det halte ikke å reagere. Men saknar att nämna diagnostisk öke. Det är inte en som täckt upp i ögonåret. Det kunde täcka sådana kvar kanningar hem och tillbå hem utan att diagnostisk öke kunde inte alls inte göra. Här är 20 miljoner och Toyotan årliga som skulle fördelas med ödeltål i ödlund sjukhusversionen. Här ska 1 miljon sättas av till en sjukhubil första år. Och så ska resten fördelas och det är allt sjukhusversion. Hava tid omhugsa at hakka til jottarna eller spyta mera pengar ut av diagnostiske øke. Og så hugsa jeg, hever man hugsa om man funnet en låst, det kommer ikke som et ivrasj om at tålen blir gommel. Så hvis vi skulle hava, altså her en faktor som vi kjenner, vi vet at det blir nysliten, så hvis det suttja at et tål som 13 år det, at det stadigvæk fungerer, så det tog jeg til brukt sånne pengar på å reparere det, for at stadigvæk skal være løyve. Her kunne de lova at de setter mer pengar inn for diagnostikk, og jeg finner en låst her man sier, Gussen, jeg hever et tål enn av livet til sånn, alt er nødja, så vi kunne menne oss frem med det, at det er nødja 8 og ikke eten av de 90 millioner som er. Ja, mer pengar til diagnostiske øke, og at hava nødja tål. Ja, hva blir år inn her? Folkeflokkeren? Ja. Nu skulle svärna vara stort att det är också svära i en sammanhang här. Vi har flera fagböcker röstar sig upp till lackna skrivare som röstar sig upp till sjukrättarfröingar som inte släpper arbeta fotla tog. Vi har från diagnostiska delen, vi har från lacknon. Jag vill bara säga att fagböckaren hever i stävningsgraden chassar att hälsoverket skall räfesas högre. Ergo ja, vi skulle inte mikrostyra, men här skall och justeras vi egentligen att han utpunta tillståndet som flera tycker om beskriva ösne från sjukaflockningstjänsten. Ja, tid. Ja, jag vill säga att det hade hangröjt väl samman. Jag måste ge fackaflockning rätt. Men så säger någon annan vänta jag. Men det hangröjt samman och man ser just nu att sjukaflockningsföreningarna inte kunde arbeta fotla till det hangröjt samman vid fotching. Det att Ingrid Lackner inte kunde normera starkare till hangröjt samman vid fotching. Sjukaflockningstjänsten hangröjt samman vid fotching. Och hese tålen hänger samman med fotching. Det är alltså det manglar pengar alla ställen. Och det jag säger det blir till att skära kakna när går översne utan att det går gröt över omkring som måste manglar förväna. Men så långt det samt vi folkaflossen att sjukhusverket ska självande räfästas. Men utan att begynna privatisera det som ankor rör framåt. Ja, banta och så Jens. Det som vi framsagt säger att det är att politiska skipanen ska sörja för karmnon, de fortsatte och ösne de fysiska och så är det tid som chefsfrågan som säger att pengar ska bruka till. Jag var inte en gång att tålen är som du tåsar om det är journalist. Jag aner inte vad de tåsar om. Så självan skulle tid räfästa hur pengar ska brukas med politiska skipanen ska göra där och vi först det skulle inte ske så härst men så man politiska skipan bara nicka att det säger så ska det vara. Jens? Jag vet vad det är för tål hon snackar om. Hade du röntgen och ta sig med rannsakningsstånd och så till alla till hjärt i ödlund till det att de kan få till röntgenbull och till blodpröver så är. Men det här som vill säga att det är samt vi andra förstås. Det skulle vara pengar i systemet och så säger onkel ja men har pengar ja förgör med det rugaste land i hemmen. Så ska gå ta och hitta skulden i förrjon och okten i förrjon la förrgon så är 4,6 miljarder i utskott. Och så och har nog och till bärsfordring med räfesta. Räfest rutje med rätt. Tror jag. Räfest rutje med rätt. Och till det också. Ja, nu färra vi, jag vet att det är flera händer uppe och nej, ja, nu färre är att göra det sista rundna här och det var en super stort runda tog att nu är det ödvällanjer är färre att be tikkon om att säga helt stort och på 20 sekunder parst kvui skulle hese falskini här och för folk annars välja tikkon. Så vi börjar vi till Rosa. Kvui skulle folk välja till?
Ja, det tror jag att jag har ett förståelse för sjukhusversionen. Vi vet att jag har stavsröntrer och jag har ju östning brännande instrum om att göra nacka. Vi heter Ötja. Och tror jag att jag stannar för en skin som hon fortsätter politik och spärringen så är snart ärastande så är snart vi kunde räfesta sjukhusversionen. Ja, Johanna. Jeg kan si at det er ordentlig stort. Jeg har erfaringer fra helseversjonen. Jeg har stor handlekraft, og jeg vet hva det er at implementere ordentlig kompleks ting. Jonny? Ja, jeg arbeider i sjukhusversjonen. Jeg er vi brukere av sjukhusversjonen, og jeg har det til en veldig viktig bolig i vårt samfunn, og til noe som bare må fungere, og det må være i orden, og det vil gjøre fest. Ja, og så er det Randa? Ja, men jeg vil si at vi skulle ræfeste sjukhuset så at vi alle kunne få glede av det, så vi alle kunne få gagne av det, og her skulle plåre penger til. Hva skulle folk velge til? Det skulle det til at jeg vil gjerne være vid til at sørge for at pengene kommer av fortjeng til sjukhusverst. Ja, takk. Bjørst, hva skulle folk velge til? Tror jeg at jeg har bare arbeidet i psykiatri og i somatikkene, så jeg har rønter og økt noen. Jeg alltid vet syndrom hva det skal til, og er en blårett i andre folk, og jeg setter velferden av sjokken og ødlån hakst. Fråge? Ja, folk skulle stemme på meg, tror jeg at Janarflokken er den eneste flokken som verger det vøygaste samfunnet. Her under sjuk og røkterkrevende. Og tror skal man velge Janarflokken, og så vil man med. Ja, og Sylvia, hvor skulle det velge til? Ser man bor vi akkurat Norrland, så avsetter følger mindre penger til sjukhusverket enn landene rundt om oss. Hvis vi datt lakken har et sjukhus og alt kjører støy, så må vi også sette penger av som sverer til nøktene som akkurat Norrland setter av. Hvis vi skulle, og det er jo fremst og i sånn her, så det vil jeg slå i slag for det. Jeg vet, kan han ta etter, så jeg finner faen av så jeg var lengt under. Så vi setter lukkene på penger av som akkurat Norrland. Johan? Ja, jeg arbeider slett ikke over sjukhusverket, men jeg arbeider med de vargaste borgerne i samfunnet som ganger særskolen. Og alle stedene her røyner jeg litt hardt til å få midler til å penger og andre tilfell til så at det blir til å reke som virker med. Tog skulle du sette krosset med. Ja, Maren? Ja, det skulle velge meg til at jeg er lakne. Jeg har tidligere min utbygging i det første helseversjonen. Jeg har arbeidet innan nesten alle øker i sjukhusversjonen, og arbeider ute i primærsektoren nå, og så den store tøtningen av til gode samstår mellom primær- og sektoren og i okra helseverket, og uten gode salarlige og kroppslige helse, så kunne åker ytla ha godt liv her i førjen, så du skal helse rævfestast veldig høyt. Beida, hvor skulle det velge til? Tid av tøtning, og tog ferie at det rævfesta tikkun, og det som tid gjør, tog utan tikkun, så er det ikke velferd, det er ikke vidger, og det er ikke helseverk. Som jeg ångte har sagt, det kjente vi ångkrene av tikkun, because you're worth it. Så tog håper jeg til å velge med. Annika, hvor skulle det velge til? Og i 20 år har vi tant for å følge. Ikke bensje for å ta seg en nærkran. Godt nok det i handle til alt vi en smule. Du kan alltid komme til min hvis det er noe. Du vet, jeg får omgående vente når som borster. Jeg får alltid røyne av lusta og gjøre et så godt arbeid for deg som gjør litt. Og så vil jeg slukke si at jeg får arbeide sammen vi tar en stor mat for handelen og røyne hittet til viruskjetene. Hva kan man gjøre prøysene i bølger? Så er det sånn at folk og faglærd som arbeider opp til 3 timer i handel i eisene kunne få en måned lønnerekken til at jeg stod i eisen til at jeg får lønnerekken. Ja, Jennes, hvor skulle det velge til? Til 16 folk av min flokslistanden, og jeg får be at de velger et av timen, og til tror jeg at min flokkgrunn er allutande, han er mye viser, og han er djerv. Ja, hatt har vært de sørste årene fra panelen nå. Jeg halte vi skulle gjøre dem en klapp. Nå hadde jeg steg oppe i 2 timer, og ja, dette var en prøvelse, men dette klarer du vel, halte jeg. Jeg er ferdig at takke til Øtlund som møtte opp her på en, og eisen til som fylte vi av strømmingene for denne
Velfunden av Landsjukkerhusen og i det. Takk for i det.